Jag tycker det är extremt olyckligt, odemokratiskt och visar på bristande ledarskap att inget beslut har tagits i PS, skriver Simona Moamsson. Hård kritik mot dig. Ja, det är väl en hård kritik mot partiets ledning. Vi har ju haft en förhandlingsgrupp som varit bred av förtroendevalda, av fantastiska medarbetare som har förhandlat. Vi har löpande informerat partistyrelsen. Vi har informerat partistyrelsen att det yttersta beslutet ska fattas av Liberalernas riksdagsgrupp på så sätt. Det verkar ju finnas en diskrepans om hur mycket de uppfattar att de bör ska bli informerade om vad de har blivit. Det är ju uppenbart. Ja. Och du är anmäld. Vad säger det dig? Ja, det säger mig att en del kanske tror att man efter varje val ska ha ett partiråd. Men man har ju ett partiråd när man byter inriktning på det man sa innan valet och gör efter valet. Nu gör vi ju exakt samma sak, så det är ju för mig svårt att förstå. Och det största distriktet kräver ett partiråd nu för att förankra Tidöavtalet. Vad säger du om det? Det största distriktet kommer snart ha ett landsmöte då som ska välja ledare för Liberalerna. De är välkomna. Men oenigheten inom Liberalerna verkar ju fortfarande vara total. Håller du ihop partiet? Den är inte total. Jag har ett extremt starkt stöd från våra medlemmar, ett extremt starkt stöd från våra väljare. Jag har rest i 6 månader. Jag har träffat människor på gator och torg, kvarter för kvarter. Jag har varit på skolor, jag har varit på företag, jag har varit på debatter. Jag har haft ett enda budskap, och det kan jag säga. Man kan inte svika de väljarna.